The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till nytt IQQ! Och jag gick in där istället för att gå ut. Håll! Välkomna till nytt IQQ, skulle du vara. Idag så ska vi... Vi ska terraforma lite idag, vi ska fixa jorden här. Vi har massor med gräs här. Jag tänkte att vi skulle börja bygga upp lite någonting här. Den här farmen kommer vi få flytta på lite grann i alla fall. Men den funkar ju bra i alla fall. Jag ska göra ett test nu i alla fall. Vi hugger ner de här. Som är mogna så här. Oh, wow. Lite för hård hänta. Men så ska vi se om det växer ut mer. För i så fall kan man bara gå och harvesta. Ni ser, vi har någonting där, vi har någonting där. Den här tror jag är helt död nu, va? För den har ingenting som... vi märker det. De här ska vi... bam! Oj, bam! Och, oj! Oh, boom! Sådär. Lite kött. Lite skinn. Sådär. Jo, vi har ju massor med gräs här. Vi har här till exempel. Det här vill jag ju få bort till exempel. Och då vill jag liksom lägga ut gräs så här. Upp, boom. Så det är det vi ska göra idag. Hur går det med den här? Det går jäkligt bra. En passiv farm för att fixa kycklingar. Den här går också jäkligt bra. Men vi har ju gräs här, vi har gräs här, vi har gräs här, men boom, så har vi sten. Stenen går ju hit bort här. Så jag tänkte att hit ungefär ska vi liksom försöka få någonting. Sen vill jag ha, någon slags stig som går ner här liksom, ner hit. Så vi ska se vad vi kan åstadkomma idag. Men det är det jag har planerat i alla fall. Sen har jag lite planer på den här också. Min lilla farm. Eller farm. Min lilla... vad heter det? Vad är det heter? Min... jag har glömt namnet. Den var så lätt. Men en mine. Min gruva. Min gruva har jag där nere. Och där vill jag ju också ha så man kan gå in i någon snygg port eller någonting. Och då kanske man skulle ha någon klassisk. Kanske i stil med den här. Men den här är också ganska kantig. Jag vet inte om jag skulle vilja av någon. Sen blir jag så... Den där... Nej. Den där har stört mig så fruktansvärt mycket på nu. Så den ska ner nu direkt. Så. Där. Då ska vi se. Kan vi hoppa upp här? Först ska vi upp där uppe. Bäst. Och sen ska vi ner på den där. Bam. Och sen tar vi bam. Så. Huff. Äntligen. Den har suttit där nog i 2 år. 2 år har den suttit där uppe. Och jag har stört mig hela tiden på den där. Men ja, nu är den borta i alla fall. Sen skulle jag på något sätt vilja få bort alla lampor eller facklor och sådär. Jag vill få det belyst jättefint härifrån. Likadant här. Har vi massor med... Där slutar den. Sen blir det en sån här en ingång här. Jag vet inte vad vi ska göra här. Om vi kanske ska... Det har bara en sån. Vi ska ju definitivt ha en sån torch där. Hur ser det ut på den här sidan? Ingenting. Så. Vi skulle faktiskt kunna göra så här. Boom och boom. Så lyser den lite på nätterna. Ut och så... Shup. Det ska vi göra. Boom, boom, boom. Och boom. Så. Där. Sen ska vi fixa bort det här också. Så jag har varit ute och fixat lite material. Jag har hämtat gräs. Jag har hämtat trä för att kunna fortsätta bak på bakgården och bygga trä och sånt där. För där ska vi också bygga framåt. Jag vet inte hur vi ska få till att bara... Men någonting. Någonting ska vi göra där. Någonting ska vi göra där. Frågan är nu då, ska vi lägga gräs ända fram hit eller? Det är frågan. För det kommer ju bli så här i så fall. Boom, boom, boom. Ja, men så kan vi ha nedgången här. Så får vi göra. Så kan vi göra. Det är alltid kul att testa liksom, hur ska vi ha det? Hur kommer det bli? Och som en Minecraft-byggare så är det väldigt mycket trial and error. Det är väldigt ofta man, i alla fall jag, bygger någonting och så river jag ner den nästa sekund.
Så, det ser ju redan mycket, mycket bättre ut. Aha. Riktigt mycket bättre. Varför är det kobbel här för? Det stör mig. Men det var ingenting. Det var nog bara för att jag inte hade material eller någonting där jag höll på med. Så, där ska vi sätta en sådan. Så ska vi sätta en torch på det. Så den kommer på rätt plats och rätt köl. Där, nu ska vi se. Där har vi snö. Den ska vi icke ha här. Nej. Så, där. Där. Så, boop, boop, boop. Boop, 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 boop. Nice. Det här blir skitbra. Boom, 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 boom. Oh, frågan är om gräset kommer räcka. Där spaden. Spade. Där, tack. Jo då. Herregud, den här kommer räcka. Den kommer räcka jättemycket. Så. Jo, det måste ju vara när jag byggde den här att jag satte ut kobbel för att jag inte hade någon sand eller sten, menar jag. Den här smooth stonen. Fast den heter nog bara stone nu, va? Oj. Nu ska vi se. Där den heter så mycket som stone, ja. Så. Det. Bup, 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 bup. Och den andra heter ju cobblestone, givetvis. Så, där. Boom. Klart, va? Det här blir ju så mycket, mycket bättre. Och ska vi då vi ska ha en väg ner här också. Jag fattar inte varför vi har snö här. Den kommer snart bli en sån. Men det här blir ju mycket, mycket bättre. För då har vi ju någon slags väg vi kan ta här. Bort till den här sidan. Och allting blir ju rätt nu i och med att vi har den här. Vi har liksom klippor. Och hela den biten. Så jag tror det kommer bli bra. Sen har vi den här biten. Vi har en nedgång som är här. Men jag tror ta mig tusan att vi ska... Vi går ner till den här nivån. Så då kommer vi hit som är en sådan. Ja, men det kan vi piffa till. Inga problemas. Nemas problemas. Så, hur ser det ut? Vilken höjd kommer vi på? Vi kommer till den här höjden. Ja, men det kommer bli skitbra det här, hörni. Så. Där. Vad vi nu ska göra är att vi ska terraforma lite här. Frågan är om att vi ska... där. Jag tror vi ska gå ner tre trappsteg rakt ner på den här. Så vi behöver ha lite smooth stone. Vi behöver ha lite trä, vi behöver ha lite plank. Och vad har vi där? Där har vi sådan. Vi har väldigt mycket olika träslag. Inne har vi den här. Där borta har vi... Är det dark oak vi har där? Eller är det... Är det dark oak, va? Jag tror det är dark oak. Nej, det är inte dark oak. Det här är ju... Jo, för tusan, det är dark oak. Dark oak och dark planks. Så då får vi använda dark oak här nere då. För jag tror vi ska ha... Vi har en där dark oak. Men jag tror vi ska ha... Det är akacia. Men vi ska ha dark oak. En sådan. Bra, bra, bra. Och vi har en sådan på som vi högg ner. Perfekt. Så då ska vi se. Vad ska vi... Kommer ingången nu bli då? Om vi kommer... Mitten kommer ju... Nu glömde vi stenen. Vi glömde stenen. Jesus, Jesus. Det är väldigt mycket sånt här som jag oftast gör off-camera. Jag tänkte att det hade varit kul att få liksom att hänga med på de bitarna. Nu börjar bli mörkt med. Men just typ såna här bitar. Att man... det är väldigt ofta som... jag kallar det inte fuskar. Men... men att man står hålutrymmen under, det är väldigt ofta att man skippar dem liksom. Där ska vi se. Så. Så. Mhm.
Ska vi se. Hur ser det, blir det där då? Ja, det börjar bli något hål in i alla fall. Klockan. Sova. Där. Boja, du. Såja. Vatten. Jag älskar vatten. Såja. Då har vi den här ingången här. Jag har tänkt att vi ska terraforma lite till här. För här ska det ju sen bli den här ingången som vi pratat om. Så. Och den här kommer ju, även den här kommer ju gå någon slags stig här. Och så kommer den stigen gå ner där och en stig bort så. Men bortåt här, var är min mat? Där var min mat. Bortåt här kommer det inte vara någon stig, utan stigen kommer bli mer så. Jag tror jag vet hur jag vill ha det. För kommer ni ihåg DDGs realm? Då hade jag liksom en liten by där som var omgiven av träd. Och jag har börjat lite grann här med den här tekniken som jag använder där. Ni ser, vi har ett par. Men de kommer att växa upp, för det krävs 4x4 för att få upp en dark oak. Men jag tänkte mig att vi ska ha trä hela den här delen här. Så det ska vara som ett skogsparti. Och det här kommer bli, den här kommer ju också terraforma lite grann. Det kommer bli som ett stort fält här med vete runt här liksom, till den här. För den här är ju vår liksom vetestuga där vi kan göra massor med grejer. Det är tanken. Men nu är det här som gäller. Och om vi klipper lite här så vi kan se att, eller klipper, vi hugger lite. Bara på sikt hur det kommer bli. Där, boom, shakalak. Så där, det tror jag räcker. Då får vi en hum om hur det kommer se ut här. Vi har en nedgång där som kommer gå rakt ner. Då behöver vi ha, vi kommer ha något liknande som här. Så man kommer komma in här. Så den här delen som är här försvinner här. Och sen kommer vi ha, den här kommer vara boom, boom. Och den kommer ha boom, boom, boom. Där. Snälla, ge mig hoppa upp. Där. Vad säger vi om det? Vi kan faktiskt göra så här. Att om vi går ner med den här. Sätter en sån där. Och så sätter vi en sten där istället. Så. Där blir bra. Så måste vi ha en liten supportpelare här. Över. Men då blir det bara 2x3. Så den här ska faktiskt upp ett steg till. Och likadant där. Och nu har vi gått den här. Ni ser, det är mycket trial and error. Det vill säga att man gör någonting. Och sen kollar man. Går tillbaka ett par steg. Vad är det som saknas? Vad är det vi behöver lägga till? Kolla olika vinklar. Oj! Såg du det hoppet eller? Ibland är lytran lite knasigt. Så då har vi någonting här som vi kan jobba med i alla fall. Så. Där. Det där blir skitbra. Den här. Just här. Så vill jag faktiskt att den här ska gå ner lite så här. Det blir bra. Det blir bättre. Sen gillar jag inte det här. Att den är där. Likaså här. Så det nästa som jag skulle vilja ha den ett steg framåt faktiskt. Men om vi testar den här idén först. Så. Hur ser det där? Där blir bättre. För då, liksom, då kommer den ut på något sätt. Så det blir nästan som en liten 3D-effekt på att. Där. Och sen tror jag vi ska terraforma lite här med. Så.
För då blir det nästan så att den, ni ser, den, det blir som en båge upp här. Och då får vi fortfarande till den här 3D-effekten. Men just framifrån så har sticker den ut och då får det blir den helt annan annan känsla. Och sen har vi material på väggar och sånt här också. Och tak. Om vi tänker oss en mine. Mine är... Det är massor med olika sånt. Man har huggit ut kobbel. Man har... så lek med tanken. Vi tar lite kobbel. Vi har kobbel. Det räcker med dem. Sen tar vi en sån här. Gör om den här till sån. Lägger in... några såna där. Så får vi cracked. Jag vet vad vi måste bygga snart. Något som inte jag har. Jag tror inte jag har några vines överhuvudtaget. Så vi måste bygga en vines farm. Oj. Det kanske vi kan göra i nästa avsnitt. Det finns massor med bra designer på det. Men om vi tar lite såna där. Jag tror inte vi har vines då. Vi skulle... Ja, vi skulle... Mycelium. Det går inte att crafta mycelium. Men vi skulle kunna använda sån här. Dirt. Vad kan vi lägga in för någonting? Dom. Vi lägger dem där så länge. Vi lägger lite... Vi tar lite svampar. Så... Har vi några bruna svampar? Nej. Vänta. Vi skulle kunna göra det till en asläck grotta. Inte dem. Men inte dem heller. Men dem. Men lite så här. Det ska vara lite kol. Det ska vara lite skitigt och sånt där. Frågan är om... Varför ska vi gå upp ett steg här för? Det är många sådana här frågor som man hela tiden ställer sig inför. Så, då har vi direkt en väg direkt här. Och då kan vi flytta för den så. Där. Och då har vi 1, 2, 3, 4 helt plötsligt. Och är det lagom höjd? Ja, varför inte? Hur blir det om vi lägger dit lite... Jag vet vad jag skulle behöva där. Jag kom på det nu. Ta bort den. Kolla här nu. En sådan. Där. Anna, det är alltid jag springer hit. Men där passar den in. Jag tror tusan den blir bra där. Då ska vi se. Vad är det jag ska ha? Jo... Vi ska ha väldigt mycket grejer i inventoriet har vi. Boop, boop. Mycket trä här. Så. Vi har ingen cursed earth. Nej. Så, vi tar... Boop, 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 boop. Där. 4 stycken blir skitbra. De. Så. Och sen ska vi ha... Så. Och så. Och får vi dem. Perfekt. 6 stycken. Och då är frågan, hur blir det om vi... Hur blir det om vi till exempel gör så här? Sätter dem så här? Då blir det som någon slags... som man håller uppe dem liksom. Precis som här håller det på... Och gå sönder. Jag tror det. Jag tror det blir skitbra. Sen ska vi ha trappor och sådana grejer. Så vi har dem där. Vi ska ha... Vad är det för trappor vi ska ha då? Vi ska ju ha sådana här trappor då ju. 1, 2, 12 stycken tar vi till att börja med. Boop. Så. Så nu ska vi se hur detta blir. Nu kommer den roliga biten här. Av det här. Bakom här så skulle man vilja ha någonting kanske. Man, till exempel kol. Jävlar om jag springer fram och tillbaka alltså. Men
det är lite så här som man block of cool. Mm. Vi skulle till och med kunna haft obsidian eller någonting. Men hur blir det nu? Om vi säger till exempel så tar bort de här delarna, så sätter kol här. Så, och sen tar vi de här igen, sätter dem där. Ja! Jäklar vad snyggt det blir. Så vi gör så. Så. Och där har vi den. Dump, dump, bump. Där. Jag gillar det redan. Jag gillar det redan. Så. Men, väggarna var det ju. Så om vi ska se här. Om vi lägger ut dem här först. De kommer ju komma här. Så här kommer bump, bump, bump. Och sen kommer de här. Bump, bump, bump. Och sen kommer de här. Så alla trappstegen måste ju ner ett steg. För att kunna... Ja, det där blir bra. Det blir skitbra. Oh, kolla månen här nu, skriver jag. Kolla. Wow. Alltså jag gillar det här texture packet. Men jag kommer nog göra lite modifiering på det. Det är BWO's texture pack. Det har vi liksom redan rätt ut. Och ni som inte hittat det, det finns på hans Minecraft-videosar. Som han har på sin kanal. Så sök på BWO100 så kommer ni komma dit. Så tittar ni på hans senaste Minecraft-video. Längst ner i den beskrivningen han har där. Där finns en länk till där man kan ladda ner den. Men... vad skulle jag säga? Jo. Jo, jag kommer göra några ändringar på dem, tror jag. Jag kommer ändra tillbaka glaset till original, tror jag. För den här är lite... I alla fall ta bort det här och göra dem hela. Ja, det löser sig. Vad vi behöver göra nu, det är att här bara bryts gräset av. Så det vi ska göra nu, det är... vi ska liksom placera ut lite gräspluttar, lite så här. Precis som gräset håller på att ta slut. Och sen har vi... Där har vi Cursed Earth, Cursed Dirt. De ska vi lägga här så. Jag skulle vilja ha mer såna. Har vi någon gravel vi kan crafta ihop några såna? Vi borde ha gravel. Där har vi gravel. Bra! Så, nej. Hade vi något där? Dirt. Dirt. Cursed dirt. Dirt. Dirt, dirt. Dirt, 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 dirt. Vi kanske har... som gräs... Eller dirt. Det ser bara ut som det vanliga dirt vi har dock. Den är vanlig dirt. Nej, där! Dirt. Nej, vi craftar istället. Vad har vi? Vi kanske ska ha lite dirt då. Så. Mm-hmm. Där. Boom, boom. Boom, boom. Så ja. Där, så ja. Bra, bra. Bra, bra. Varför har vi då den här? Jo, därför att gräsentet ska spridas till gruset. Mm. Så där. Och där skulle du kunna lägga en sådan. Så. Så där, den här kan ju vara då som en liten skitig plätt dirt till exempel. Så vi ska ta den med en sådan. Där skulle du kunna sätta ett kolblock till exempel. Nej, det blir absolut inte bra. Tackar. Vad är det här? Ja! Det är den här grottan ju. Som kommer ut där. Just det, ja. Och så var det någon spån eller någonting här nere. Eller för mig, det var monster där, vet ni, när jag hittade den första gången. Ah, här är kol med antaget. Så den tar vi. Frågan är om inte, har vi... Där, silktouch. Jag kom på en grej. Så.
Kast bort dem och den. Kolla här nu. Tack. Nu hörni. Now we're talking. Här ska vi... Va? Tog inte jag sönder den? Var är vi nu någonstans? Där har vi den. Här. Här har vi den. Så vi har dirt upp här. Så. Hur blir det om vi lägger in en sådan där? Där, bra. Nu snackar vi. Så nu ska vi leka med det här. Väggen. Och jag älskar sån här. Oj. Där man liksom börjar med. Boom. Där. Vi lägger in en liten kol. Så. Där har vi också kol. Lite kobbel. Så här. Vad har vi mer? Vi har lite... Nej, men det har vi redan tillräckligt mycket. Skulle kunna lägga lite sådan där. Och då ser ni, väggarna blir genast lite sådär. Vi skulle kunna lägga en sådan till exempel. Och då får vi... och då skulle vi kunna ta den som är bak där. Där skulle vi kunna till exempel sätta kol. Och då har vi en sån där. Och det fixar vi lätt med en sådan. Ska vi se. Så. Jag vill inte ha den. Beroende på var man placerar de här. Så blir de olika. Ni ser där till exempel. Boom. Vi skulle kunna ha en cracked där till exempel. Och så skulle du kunna gömma lampor och lyktorna också. Men då har vi kol här inne. Vi har liksom kol. Det spräcker ut kol. Kol så. Där. Jag tror det här kan bli riktigt, riktigt bra. Sen vet i tusan om vi kan vi sätta dem så. Vi kan sätta den där. Så kommer det växa upp. Men så fort vi ändrar någonting här nu så kommer, i och med att light levelen är lite mindre här. Så ja. Och då ska vi se. Vi behöver ha lite gräs och sådana grejer också. För att liksom, vi ska piffa upp den här lilla delen. Och för att göra det här så behöver vi ha järn. Vi behöver ha en... järn har vi i vår plånbok. Bam. Så. Och då kan vi göra en sån. Och kan vi göra en sån där. Så lägger vi in pengarna där igen. Så. Då kan vi nu stänga dörren. Och sen ska vi plocka lite gräs. Aj. Ska jag aktivera det. Och då får vi sån här. Den kan vi också ta bort. Så. Där. Det blir alldeles utmärkt. Så. Och jag har inte fått upp allting heller. Jag tror vi ska testa vår svampfarm också idag. Och se om den fortfarande funkar. Men. Där. Åh, vad bra. Nice. Sen här uppe så tror jag att vi ska... Hur ska vi ha det här då? Så, där. Jag är inte riktigt nöjd med det här uppe. Men det går att fixa. Det går att fixa. Vi har ju med oss de här. Och då kan vi leka lite med de här. De här, att de hänger ner. Så här. Nej. Och leka lite. Det är liksom övervuxet här. Så den här kan vi ta bort nu. Boop. Så. 3D. Så. Nu ska vi se hur ser det ut där ut. Ja, ni ser. Det blir lite bättre. Det blir skitmycket bättre. Om man liksom bara piffar upp och får den här...
vad ska man säga, 3D-effekten att att det är liksom det ska inte vara så här platt. Precis som ni ser den väggen där, den är jätteplatt. Det här är någorlunda rakt, om vi säger så. Den skulle faktiskt kunna gå ner så. Jag tror det där är skitbra. Jag ser någonting här. Och jäklar vad avsnittet kommer bli långt idag. Men vi är snart klara. Vi är snart klara. De här växer på bra. Den har redan förökat sig. Den kommer föröka sig hit. Men sen kommer den inte föröka sig mer. Den kan föröka sig dit bara. För de kan föröka sig diagonalt. Svampar. Vi skulle vilja haft en svamp där, och den kommer vara där. Men jag tror vi ska sätta en svamp där först. Boop. Boop. Så. För då blir det liksom som en liten väg ner. Man går in här och det är lite rustikt och lite så. Mm. Här behöver vi ha gräs. Sen när vi tar med tusan klara. Jag vet inte tusan hur vi ska med taket. Ska vi bara lite snabbt, hur blir det om vi lägger dirt här? Hur blir det om vi lägger den här är lite mörkare än vanlig gräs. Så, och sen tror jag vi kan göra så här. Jag har det. Jag har den bästaste idén. Så, vi ska bara ha lite mörkare, och jag tror vi ska ha det. Där har vi 4 stycken. Vi har 8 stycken där. Om vi blandar de här så kan det bli, kan vi få till sådana riktigt coola effekter. Oh, kolla solnedgången. Jesus. Varför satte vi inte någonting här för? Så. Om vi sätter gräs som hänger ner lite så här i taket, så kommer det bli fruktansvärt coolt. Där dörren gör vi så. Vi sätter en sådan där. Jag gillar det. Gillar ni dagens avsnitt, så tryck gärna på en liten tumme upp. Glöm heller att kommentera, prenumerera och allt det där, så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då.